Yo YouTube, det är fredag och det är dags för Hide and Seek. Denna gången är vi i Frozen Greasy med 75 personer och det var mycket roligare än vad jag trodde. Innan vi drar igång videon så vill jag bara berätta om att jag kommer skapa olika Hide and Seek-kartor i Creative. Och jag tänker att denna gången ska jag ta med er från YouTube på detta. Så vill ni ha en chans att bli utvalda och spela Hide and Seek i Creative med mig, likea videon, kommentera ert Epic Games namn och gå med i min Discord-server som finns länkat i beskrivningen. Så glöm inte det om ni vill spela, så kör vi igång videon. Farma inte, men ni får slå sönder så ni kan gå in och gömma er. Ni måste vara bland isen, okej? Okay? Bland isen på Greasy Groove. Ni får gömma er och slå in er och sådär, men ni måste vara på isen, okej? Okay? Ni har en minut på er, sen ska ni ha gömt er. Sneaky, tack så jättemycket. Det går att gå ner, det går att sitta i vissa hus och det går att gå ner i ett av husen. Det går att gå ner i vissa hus. Spring och göm er så fort ni kan. Sandell, jag är längst east. Är det någon av er som har flyttat? Vem är... Skynda er och gömma er. Ni har 30 sekunder på er. Jag tror han här kommer slå ihjäl mig. Kan du springa och gömma dig? Jag som kommer med plant. Du måste göra med det, ja. Det är en till som kommer in flygande snö. Mm. Kolla på min stream så ser du vad jag är. Ja, jag kan inte, jag kommer lagga för mycket. Jaha, softa då. Okej, streamen, står ni still? Nu kommer jag. Det visar som åker på is. All right. Nu kommer jag. Nu kommer han komma och döda mig så. Stå still nu då. Nu måste ni stå still. Pepparkaksgubben, jag ser att du springer. Det står där borta. Experts. Det här stället kommer bli skitkul att spela på. Kör in. Ja. Ska jag skjuta igen? Som gör vad? Som bara... Gör det vad ni vill. Valle, Abbe, Not Wolf, bra jobbat. Hur många sitter ni inte här då? Bananen Dora. Kolla, det kommer sitta så mycket folk nere här. Bygg inte, lägga i. Bra jobbat. Simons, Ogge, Ville 2x. Kiggs, Ante. Jäklar vad många ni sitter här. Kingston. CFF Robin Scary. Alltså ni sitter så många här, det är helt sjukt. Det var alla va? Right. 50 pers kvar, nu kör vi. Maja, kebabkling. Rasmus, Gucci Gang, Felix, Woods, bra jobbat. All right. Harren, svettkall. En tekniker som kommer. Ah, ja. Här är no skin. Kommer du döda mig eller? Han kommer nog döda mig här. Kommer ni hit? Ja, jag kommer igång. Va? Ja, den som skjuter på mig. Är det du? Ja, men vad fan, du skulle köra skinnet jag sa ju. Jag har ju det. Nej, du har ett vanligt originalskin. Va? John Wick sa ju. Jag har det på. Ja, det syns inte. Det syns inte. Det syns inte.
Kolla, du är tjej vanligt skin. 42 personas, nu kommer vi att ta er. Åh jävlar vad många ni satt här. FSQT. Vem snodde min ja, jag behöver skott och grejer. 36 pers, let's go. AR och allt behöver jag alltså. Men är det ingen här som har satt sig här? Varmish, kom in med nivå 1 prenumerationen. Kung är du, tack så jättemycket. Vi behöver inga fler bodyguards just nu. All right, vad gör med sig alla andra eller? 36 personer, skojar ni eller? Kingen Vicke. Bra jobbat. Jaha. Åh, king. Nej. Är ni sitter ni här eller? Loppen och Matteboy, bästa. Nu får jag skynda på. Hallå, rör inte på dig. Vibronic. Xanti, glöm inte Xanti att du inte ska loota vapen. Xanti, Swarm, Greek is God, bra jobbat. Jaha. Ja, den är jobbig. 27 pers kvar. Är det du, Sandell, eller? Det där är freaky. Ludz är freaky streamer. Bra jobbat. En minut. 24 pers kvar. Let's go. Vad fan kan de andra sitta då? Är de andra här eller? Det är jag som är wallet. Ah, okej. Okay. Där sitter en. Hur fan missade jag den? Erik. Men vad fan. Där ser jag en. Wolf left. Elvani, Ikor. Shit, 20 pers kvar. Enzo. Kan vi dra inte än? Eller ja, ja vi kan dra. Vad är ni? Kommer upp någon här nu så blir jag fan galen. Va? Hur satt du där nere din sjuke? Kom så drar vi. Ja ni är sjuka. Vad fan gömde ni er? Om någon har just de tog bort eastrapsen. Var satt han? Jag tittade igenom hela stället ju. Fan vad sakta man springer nu när man tittar. Du, jag sprang och kollade på han vid bilen typ 3 gånger nu sprang förbi. 3 steg fuskare. Fan vad man tycker man springer sakta när man har åkt runt på isen så länge eller? Tänk på att han streamsniper lever nog fortfarande och bara väntar till slutet. Ja, jag har ju ingen sköld kvar. Någon sköld på mig. Kör. In i zonen. Har du ingen sköld kvar? Jag en på mig. Jag bara. Nu får du köra. Oj. Aja. Jag är ingen Vicke. Jag är kingen Vicke, bästa Vicke.
Spring bara till zonen, till Loot Lake. Kommer upp på YouTube. Det här kommer upp på YouTube om inte han som kommer in varenda gång vi kör custom game stream sniper. Hinner du springa in eller? Så han del. Alltså jag försöker hjälpa nu. Jag droppar bandage framför 5 gånger igen. Så provar det så. Jag tycker synd om dem här. Tja! Glöm inte att lägga till mig på Snapchat också. Säkert. Jag ska försöka hjälpa dem. Första gången jag ser Hidensig live, är det så alltså? Jag räddar livet med. Jag tog med den här Lars. All right, spring, kom till Lazy alla. Lazy Link kör vi någonting kul i. Lazy, 17 pers. Det är han som streamsnipade igår, Tristan. Ej, du dödade mig nästan. Fan, ta det lugnt. All right, spring och göm er i Lazy, grabbar. Eller så kör vi någon Simon Says kanske. Du har ingen sköldare eller, Kevin? Nej, en har jag. Jag har 26 vapen nu. Ja, jag kom. Kom till mig. Spring, kom så kör vi Simon Says. Kom till mitten så kör vi Simon Says. Hallå, nej drick inte den. Droppa den igen. Tack. Kom till Lazy så kör vi Simon Says, alla. Alltså, det där var roligt att köra där dock, det måste jag säga. All right, kom ovanför poolen. All right, ställ er uppe. Folk är fortfarande på väg. Ja, jag vet. Ställ er på led här. Ställ er på rad bara. Kolla DM säger jag ska göra det. Jag vet inte, tror upp och ställ er. Vem är det? Är det du? Nej. Upp och ställ er. Kom igen, är det någon som är på väg eller? Ja, de är snart framme. Ställ er på här, stå här på led. Ja, eller där, det spelar ingen roll. Stå där ni vill. Kom igen boys. Vi kör hide and seek, men vi avslutar med Simon Says, gör vi. Ställ er på rad, nu får ni skynda. Kom igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Det fattas två personer, så det kan vara en stream sniper. Vad är du, Samuel? Okej. Okay. Här är en till. Ja, det är dig vi väntar på. Ställ dig på rad. Sandell, hur sakta springer du? Vart, ja, vad är du då? För nu kommer zonen. All right, vi kör. Kan du ställa dig? Hallå? Ställ dig på rad så kör vi. Kefter says hoppa. Nej, där är han. Ja, du skötte dig i alla fall. Bra jobbat. Streamsnipen var i gamet. Han hade inget vapen. Kefter says, ej, sluta späcka med streamen. Det laggar jättemycket, alla ni som är döda. Kefter says ducka. Hoppa. Alla gjorde, ja. Alla ni som vet att ni gjorde fel, kan ni gå fram. Ljug inte nu. Alla ni som vet att ni ställde er upp och gjorde fel, gå fram. Ni gjorde fel någon här med. Sluta fula er. Kom igen. Kom igen. Kolla. Det har väl inte gått. Kevster says hoppa. Ducka. Era fuskare. Jag var en sån där fuskare, jag visste att någon gjorde fel. Kefter says ducka. Hoppa. Kefter says gör en 180. Va? Grattis, vem var det som vann?
Kan du skriva i chatten? Vem var det som vann? Vem var det som vann? Var det du, Simpan? Grym är du, min broder. YouTube! Har ni tittat så här långt så vill jag att ni skriver i chatten. Så kommenterar ni hashtag kanin. All right? Hashtag kanin. Kommentera. Lämna en tumme upp. Gilla, dela, kommentera. Ba! Så ses vi i nästa video. Bästa. Du får köra one-on-one med Sandell. Kör. Du får köra one-on-one med Sandell. Jag såg av min shotgun. Så jag beskrivningen igen. Jag sa, vi måste springa. Kommentera hashtag kanin i kommentarsfältet. Fan, vad jag säger fel på det alltså. Fan. Alltså. Rusty, tack så jättemycket. Ta upp vapen också som ni har så får ni köra one-on-one. Jag har lite bygg till er så att om ni droppar allt bygg till mig så kan vi splitta bygget. Droppa. Ja, jag har 1000. Ja, droppa allting. Här, split. Och så får du här. Kör vi, one on one. Jag kan inte bygga upp. Någon får bygga upp. All right. Okej. Okay. Ställ er så säger jag 1, 2, 3, kör. 1, 2, 3, kör. Jag sitter och laddar ner. Det här är inget bra. Där Sandell tog rätt hög high ground. Simpan. Kom igen, Simpan. Kom igen. Kom igen, nu kommer zonen. Tack att du skötte dig, Kevsters lilla penis. På riktigt, tack så jättemycket. Kan du inte fortsätta sköta dig istället? Det blir mycket roligare på riktigt. Bra jobbat, Sandell. All right, där slutar vi klippet. Som jag sa, tumma upp. Kommentera hashtag kanin, så ses vi i nästa video. Ba, bästa. Där, dude. Dödar du mig?